Välkomna till Småland i snögloppet. Vi kikar på en omtyckt Mercedes-modell. Det är kallt om händerna och det är snöglopp i bilder och i film. Cool Merca. Japp, en internkod V124, en 300 med, enligt uppgift, en outslitlig turbodiesel. Här med en enkel överliggande kamaxel motorkod O603. Den fanns också med dubbla överliggande då motorkod O606. Och de här siffrorna, de här motorkoderna, de är legendariska bland vissa entusiaster. För de här motorerna, de har en väl tilltagen bottendel och kan trimmas och ställas på med pump och laddtryck till otroligt höga, pålitliga nivåer. Och notera de hårda slitsarna i högerskärmen till turbons andning. Motorn används bland lite oortodoxa jänkarbilsägare i Sverige för en stabil och snål cruising-tillvaro. Och kanske mest överraskande även på drifting-scenen där maskinen ger vrid effekt och hållbarhet. Det här exemplaret har rullat drygt 32 000 väl underhållna mil och har till synes hemmafixats runt alla fyra skärmkanter. Och den så kallade Sacco-planken efter designchefen Bruno Sacco, de har några repor. Men på håll så håller det. Laga förarstolens slitage, rekonditionera in och ute och kör som den är. Trevligt skjut i maskin. Han är inte trött på något sätt. Han är inte. Och lampan som lyser där är någon form av glödtrådsvakt. Men jag hittar inget ljus som är sönder. Det kan vara interiörbelysning faktiskt. För annars så lyser och blinkar runt om. Och den där lilla stjärnan, den blinkar inte, men den glänser i snögloppet tillsammans med det trygga dieselknattret.